välkomna till en ny vlogg. Jag har delat upp det här just nu i 2, så får vi väl se. Jag har precis kommit hit. Det är fredag. Jag har inte varit här sedan i måndags. Det har varit mycket. Livet har kommit emellan. Det har ändå hänt mycket. Nu, idag, ska jag ge mig på det här rummet, sovrummet. Ja, men som ni såg i slutet på förra vloggen då, så slipade jag alla runt. Tog bort tapeten som satt fast runt garderoberna, runt dörrkammarna. Och pappa tror jag spacklade det här igår. Så jag ska slipa lite grann. Jag ska slipa kanten längst ner. Och sen ska jag måla. Jag ska måla taket. Och sen ska jag också grundmåla väggarna. Alltså det är så äckligt här bak. Det är liksom alldeles missfärgat. Men det är min plan för dagen. Så jag har bytt om till mina arbetskläder. Och satt upp håret. Jag tänker att det kanske trillar ner färg. Behöver inte täcka golvet eller något. Vi ska lägga ett nytt golv. Så det kommer vara lugnt. Farfar har målat färdigt i garderoberna. Jag vet inte om det syns. Jo, det gör det lite grann. Det här är liksom klart. Skitnice. Vi kör. Häng med. Det som har hänt i köket är farfar har varit här och målat. Det där är färdigmålat. Det där är kanske färdigmålat. Allt det här i köksluckorna är liksom färdigmålat, så det blir så fräscht. Ja, kanske att det behövs ett litet lager till här. Och här har han grundmålat. Så vi behöver åka och köpa en ny färg till det här. För det här har varit så himla vitt. Så vi ska ha en liten off-white på utsidan av allt. Som matchar när vi ska sätta nya lister vid golvet. Så matchar det. Så att det inte blir kritvitt och sen så blir det annan vit. Och sen ska jag måste köpa en ny väggfärg. För den jag köpt heter linnen. Och den såg mycket gråare ut än vad den är. Men vi får väl se, jag testmålar väl på någon vägg också. Och allt det här, liksom alla luckorna. Och luckorna som är här nere. Och de här. Det ska bli grönt. Typ oliv, dov, grön. Jag har hittat färgen. För vi testmålade. Undrar om... Ja, här. Nu ska vi se. Så den här har vi testmålat. För jag köpte ett färgprov. Men den är alldeles för ljus. Det ser liksom bara typ smutsigt ut. Det måste bli en lite mörkare, lite mer grönt för att det ska se nice ut. Det här är hallen. Det ser inte ut som det gjorde senast ni såg det. Så att all färg har skrapats bort. Och tapet. Och det är spacklat. Här under ser man lite färgproverna vi hade. Så det blir nog den gula, tror jag. Och golvet har rivits ut. Jag tror mamma var här och rev ut det igår. Ja, det satt så löst att vi behövde ta bort det innan vi ska lägga nytt golv. Vardagsrummet är också typ redo egentligen. Nej, det är otroligt. Pappa hade varit här. Han hade slipat bort bubblorna som hade blivit. Men det kommer nog krävas lite lager till här, ser jag. Av spackel. Innan det är färdigt här. Här står ugnen och väntar på bättre dagar. Jag tänkte att jag kör igång egentligen. Fan, jag orkar inte slipa mer, men det är bara att göra. Den här ska vi måla med. Och jag tror typ att man ska ha den här liksom. Sådär. Ja.
bort allt det här. Jag tror att man slipar liksom bort det sen. Ja, så att det är, så länge det är slätt över hålet så... Tror du det är bra? Ja, jag tror. Kanske lite till prova och se om det... Vad satisfying. Att det hålet bara försvinner. Ut. Wow. Nu har jag satt mig ner för lite middagspaus. Jag har varit på Hemköp och köpt en sallad. Pella har varit här en stund, som ni såg på några klipp. Vi har spacklat i taket här. Vi har målat hela taket här inne. Alltså det blev så fint. Men jag tror att vi målar ett lager till. Så får vi se, så väggarna ser ut som de gör. Och så har jag bara spacklat i ett par hål där för att kunna måla det. Så att nu ska jag ta en liten paus, jag ska äta lite. Sen tror jag pappa ska komma och hjälpa till lite. Så, ny dag idag. Vi har varit och handlat massa grejer. Vi har handlat massa färg, lite färgprover. Lite mera färg. Tapet har vi beställt. Va? Ja. Det är 2 katter som slåss. Nej! De hoppade omkring till den där bilen. Oh my god! Catfight. Här kommer. Hej nissen! Hej! Ja, hej! Hej kissen! Hej då! Okej, vad var jag? Jo, färg. Vi har köpt en ny gult färgprov. Och grönt färgprov. Och alltså det här är så bra. Det här. Det ser lite mörkare ut på bild än vad den är i verkligheten. Den är lite ljusare. Så den blir det. Hejsan gänget. Det är en ny solig dag. Jag och farfar har precis varit på Ikea och handlat golv. Så här är det golv. Det är det här golvet vi har köpt. Så det är liksom ljust trägolv som är ganska vattentåligt. Och så man liksom klickar i. Så har vi också köpt lite lampor. Det kommer bli toppen. Nu ska vi lasta in allt i bilen. Sen åker vi nog till lägenheten och lämnar av och tar lite fika. Så får vi se om jag orkar göra något mer idag. Ja, här tejpar jag. Vi blir snart färdiga, vill jag säga. Men kanske i helgen. Vi ska måla lite gult här idag, förhoppningsvis. Ja, vi har haft lite trubbel, höll jag på att säga, med spisen. Har vi inte. De skulle komma hit och koppla in den idag. Pappa var här i morse. Så spisen det var något fel med någon lapp. Något godkännande för att koppla in den typ. Så de får inte koppla in den. Det var skitjobbigt. Den ska vara godkänd spisen. Det har jag sagt när jag köpte den. Så det är väl förhoppningsvis bara något fel i paperwork. Cross our fingers. Det blir inte klart idag helt enkelt. Så här ser det ut. De har kopplat ur den här i alla fall. Men det blir ändå bra. För då kan vi lägga golvet ordentligt här under. I helgen. Så slipper man flytta på den och hålla på. Det ska in ett skåp här som håller på att byggas. Ja, och golv blir det i helgen. Man ser inte så mycket. Nej, vi kan visa på den där ungen. Ja, den är så snygg. Det är inte blå, det är den är, ja exakt. Den. Det var Lukas första. Är den blå? Nej, så det är bara skyddsplast. Det här är riktigt bra tempo nu tycker jag. Oh yeah! Yeah! Ja, för det skulle väl ha
backa. Det är mycket här idag. Det är det. Grönt golv, eller vad sa vi? Ja, så här ska det vara. Som bara som lyxlekland. Jag ska vara lite hårdare. Det var någonting som satt. Ja, men då åkte du igenom. Du kände att du gick igenom det. Nu borde det vara det. Det som att det är eller? Ja. Precis så. All right. Det är idag måndag på flyttvecka. Vi flyttar på söndag, flyttar vi in. Jag sitter nu i ett halvfärdigt vardagsrum. Vi har tapetserat. Jag är jättenöjd med det som sitter. Det har inte räckt, så jag ska beställa mer. Det ska jag göra idag. Sovrummet är typ nästan klart. Vi har lagt golv i helgen. Det är färdigmålat. Det behövs bara golvlister. Sen har vi köket. Vi slet igår. Så att vi har alltså tagit bort den gamla mattan. Linoleummattan som låg. Och klistret som ligger under har vi alltså skrapat och skrapat och skrapat och skrapat bort. För att golvet ska ligga jämnt. För det var så tjockt så att golvet hade vickat om vi inte hade tagit bort det. Så vi satt typ 4 pers igår och skrapade. Men sen så la vi golvet och det var jag och pappa. Så här ser det ut alltså. Jättenöjd med golvet. Så det är typ lister kvar där. Och lite målning på lite utsidor på alla köksfronter och sådär. Så det är inte så mycket. Ja, hallen är gul. Den behöver 1 lager till. Och så ska vi lägga golv där. Cross the fingers, håll tummarna. Att vi kommer att hinna det. Jag är lite orolig att det inte kommer att hinnas med. Men den stora grejen som händer i alla fall är att golvet här inne ska slipas. Så golvet kommer att slipas imorgon. Har vi ett gäng, eller vad säger jag, några, 1, 2, don't know, som kommer hit och ska slipa vårt parkettgolv. Och alla trösklar. Och jag är så taggad, det kommer bli så fint. Vi hade först tänkt att göra det själva. Hyra en maskin och lista ut hur man skulle göra. Men mormor var så snäll och tyckte att vi inte skulle göra det. Så hon har erbjudit sig att betala för att vi ska få vårt golv slipat. Och det tackar vi inte nej till, så att det kommer bli svinbra. What feels strange? Leaving. Ja. Packing up was just saying how it's like weirdly emotional with the empty spaces where the picture Ja, man frames kan were. se vart de... Ja. Hej då Lundagatan. Snart. Snart. Det är lördag mina vänner. Och vi har ett färdigt tapetserat vardagsrum. Flyttlass går imorgon. Vi har spenderat hela förmiddagen hemma. Så klockan är typ 3 nu. Vi har packat hela förmiddagen. Pappa har varit här, farfar har varit här. Men nu börjar det hända grejer. Nu, det har börjat hända grejer i en månad. Men vi har ett kök. Vi har en spis. Jag vet inte, kanske jag filmade något av det igår. Pappa håller på att dra el till den. Så vi ska åka till Clas Ohlson och bara handla några extra grejer som behövdes. Jag slipade bänkskivan häromdagen. Så här, så den ska jag olja.
vet inte om det blir idag eller någon annan dag. Hallen är ju typ färdig. Det är golv som ska läggas idag i eftermiddag. Vi ska åka och handla lister, jag och Luke. Det är därför vi är här. För att pappa skulle kunna jobba medan vi åker och köper lister. Vi ska ha typ 50 meter lister. Det är helt sjukt. Men det behövs ju lister till hela lägenheten. Vi får väl se. Ja, hela balkongen är full med skräp. Där är golvet vi drog ut igår. Ja! Yes! Kom on. Ja! Alla ljud. Bam! Där satt den. Det känns som att vi måste spänna lite mer. Ja, nu har jag spänt åt. Nu går det inte mer. Golvet är på gång. Och nu skruvar vi ner den här för att kunna ta bort de här små krokarna. Duschgardinstången som vi har i Lundagatan, är den vår eller? Nej. Okej. Kom igen din. Det är flyttdag. Klockan är 8. Fast minus en timme, ja. Det är sommartid, så vi har förlorat en timme sömn i natt. Det var lite dåligt beslut av oss, tror jag. Eller vad säger vi? Vi ska åka och hämta. Det var det bästa för flytt. Ja, vi valde verkligen det mesta av. Vi ska åka och hämta flyttbilen. Så Luke måste följa med för jag har förlorat mitt körkort. Och jag får köra på mitt pass, men jag får typ inte hämta ut bilen på mitt pass. Och har du dina glasögon? De har jag packat ner. Det är inte bra att ha när vi kör. Nej, jag klarar mig. Det går bra. Vi kommer dö. Nej, hejdå. Det kommer vi inte. Kanske bara för den här stora lastbilen, men det är okej. Vi ses på vägen. Ja. Är det bra? Det går jättebra. Det går så bra, det går så bra. Kul att vänta. Det är det. Vi sitter och väntar på mamma. För han kan inte skriva mig som förare utan mitt körkort. Så mamma behöver komma och köra den. Ja. Ja, nu funkar det bakom. Ja, det går bra. Här. Det går väl fort eller? Nej, det är fort. Det känns som att det är fyra som är. Jag tar till ursäkterna. Wow! Ja. Det är så tomt. Döda din pappa eller ta bort fingrarna. Det är tomt. Jättetomt. Eller vad säger du? Är det en vlogg? Ja, det är vloggen. Ja. Varför det? För jag flyttar bara. Ja, ja. Allt är här.